Okej, okay. Nu ska vi prata om bröd. Olika typer av bröd. Ska vi se. Det här brödet är stekt, eller friterat. Mörkt friterat bröd. Litauisk delikatess. Sen har vi toastlimpa. Det ser ut så här. Limpa med toast. Limpa med vitt bröd. Vad har vi mer? Vad har vi mer? Ska vi se. Det är massa bröd. Massa bröd. Här har vi... Det ser ut som... Oj. Det ser ut som korvbröd, eller hur? Hotdogbröd. Men... Det är choklad. Bröd med chokladsmak. Så jag tror inte de är för korv.